Vad är det vi ska göra nu? Jag tänkte att vi kunde gå igenom mina matlådor inför imorgon. Oj, vad händer imorgon då? Vi ska åka till Finland. För att? Jävla, imorgon är det registrering. Jag har vält ut ananasen på dig. Oh no, älskling. Är jag platt? Förmodligen. Det var ju mitt värdefulla ananas. Jag slängde den gamla ananasen budgetvarianten. För jag tycker att den här är mycket godare. Så jag lade typ 3 gånger så mycket pengar. Men vet du vad, jag förtjänar fan det. Ett halvårs diet. Jag förtjänar bra ananas när jag väl ska äta ananas. Sista tävlingen för i år. Och sen, vad blir det sen? Sen blir det off-season. Vad det innebär? Food och... Food. Inte för mycket, men tillräckligt mycket för att vi ska kunna bygga. Vad är det för food prep du gör? Jag håller på att gå igenom mina matlådor inför imorgon. Mm-hmm. För en carbob. Kommer börja kittlas hela kroppen. Jag har inte ätit kolhydrater på. Way, way, way long now. Vad har vi då? Vi har cream of rice. Eller jag har gjort hemmagjord cream of rice för jag får ont i magen av någon där. Och lite frukt eller så här russin, lite almond. Och det är kokt i mjölk. Så här har vi då för lördagen och hela fredagen då. Så jag måste bara gå igenom för att veta vilken som är vilken, så jag ska numrera så att jag har koll. För jag känner att jag kommer bara sitta och glo på de här och inte veta vilken jag ska ta. Och det vill jag inte veta. Jag vill veta exakt vilken som ska ätas. Det här var lite jobbigare. Jag har lite för lite matlådor. Så jag har lite problem. Jag kan typ inte räkna ut vad jag ska göra för lastning. Jag ska ju faktiskt bara ta med mig hälften av detta. Jag vill ha glow. Om jag ska ta med mig palett. Eller om jag ska ta med mig en egen. Samma sak med rouge'n. Om jag ska ta med en palett. Massa olika färger. Så jag kan liksom ha valmöjligheter. Eller om jag bara ska ta en som jag faktiskt vet är helt okej. Men då har jag liksom inte valmöjligheten om jag ångrar mig. Ni tjejer som har mycket smink. Ni förstår dilemmat. Sjukt svåra val det. Så jag funderar på att bara ta med mig. Kan man ha för mycket smink? Du har på plats med båda. Då kan jag ta ut den. Det är lite mer plats. Strular. I det här fallet så har Jessica glömt sin sminkväska. Och då är det bara att lösa det. Slänga sig en taxi, åka tillbaka till hotellet och hämta väskan och åka tillbaka. Gäller att minimera alla typer av stressmoment som finns helt enkelt. Så det är bara att göra. Yep, I'll wait here. I'll be right back. Yep.
lite osmidigt. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vill också gå upp och bara kunna stå. Du ska inte bara flexa. Du ska inte vara trött. Du ska bara kunna stå som en staty och liksom gå över. Måste du stå och flexa, då fejdar du. Bra. Får se alla vändningar igen en gång till. Sparka bort allting som är i vägen. Ligger rakt över nyckelbenen. Bra, farsan. Nej, jag har kvar alla de här hela papperna. Kvartsvar. Nu, alltså, gå på mig. Matilda, gå till där Matilda. We'll be right back.
Yhdessä vielä kuvia. Smile. Kiitos. Otetaan vielä kolmikossa kuva. Det är det första riktiga år som tävlande. Två vinster, två brons. Mm. Vilka du var så jävla nöjd med. Jag är jättenöjd med den här säsongen. Jag har verkligen ingenting att klaga på. Jag förtjänar en off-season nu. Mm. Jag ska laga så god mat till dig, vet du det? Oj, vad vi ska jävlas. Mm. Men inte bli fel då.